Ola Johansson, 67 slag efter första rundan här på Kristianstad Åhus Open. Du gjorde 8 birdies idag. Vad gjorde du för att få i dem hål? Jag puttade väldigt, väldigt bra idag. Och det, jag har tränat en del puttning nu sista veckan. Puttade inte så bra förra veckan på Ullna, så det är skönt att det ger resultat. Var det puttningen idag som var nyckeln för den låga skåren, eller hur såg det ut? Ja, det måste jag säga. Det blåste ju en hel del, så att då, för att gå 5 under så måste man putta bra. Och som sagt, alla delar var bra i spelet, så det var jätteskönt. Men du har startat denna säsongen väldigt bra. Du vann på Österlen. Hur har du gjort för att behålla den goda formen? Jag har tränat på samma vis som jag gjort innan. Och försökt bara gå ut och göra min grej varje runda. Kanon. Jag önskar dig lycka till i tävlingen, så ses vi imorgon.